Lektion 1. Lokala matupptäckter. Noterad. Och hur är det med lokala restauranger? Några rekommendationer? Jag kommer att föreslå en variation som passar olika smaker och budgetar. Ska vi börja med hyllade fina middagsalternativ? Fine dining visar regionala ingredienser med förfinad teknik. Kommer reservationer att behövas för dessa anläggningar? Bokningar rekommenderas starkt, särskilt på helgerna. Ska vi också lyfta fram älskade familjedrivna matställen? Familjedrivna platser erbjuder autentiska smaker och varm gästfrihet. Kommer dessa platser sannolikt att acceptera promenadgäster? Många accepterar promenader, men förväntar sig korta väntetider under högtider. Rekommenderar du gata mat för en mer äventyrlig smak? Street food ger omedelbara lokala upplevelser och djärva smaker. Ska vi kontrollera renlighet och omsättning vid bås innan vi äter? Upptagna bås med hög omsättning tenderar att ha färskare och säkrare livsmedel. Kommer vegetariska och veganska alternativ att vara lätta att hitta lokalt? I allt högre grad erbjuder restauranger växtbaserade val och kreativa menyer. Ska vi identifiera några kaféer som är idealiska för språkövning och studier? Kaféer med avslappnade sittplatser och pålitlig wifi betjänar eleverna bra. Kommer specialkaféer att erbjuda en tystare miljö för samtal? Många specialbutiker kombinerar en lugn atmosfär med drycker av hög kvalitet. Rekommenderar du att prova en signatur regional maträtt först? Signaturrätter avslöjar kulinarisk historia och lokal identitet effektivt. Ska vi inkludera minst en budgetvänlig rekommendation? Budgetvänliga platser tillåter utökad utforskning utan överutgifter. Kommer middagar i familjestil att uppmuntra gemensam provsmakning och social praxis? Att dela plattor skapar konversationsmöjligheter och varierat ordförråd. Föreslår du ett val för en romantisk middagsplats? Romantiska platser blandar ofta atmosfär, utsikt och uppmärksam service. Ska vi peka ut restauranger med tillgängliga sittplatser och faciliteter? Tillgänglighetsinformation garanterar bekväm mat för alla gäster. Kommer några anläggningar att kräva klädkoder eller formell klädsel? Vissa avancerade restauranger begär smarta, avslappnade eller formella klädstandarder. Rekommenderar du att ringa i förväg för att bekräfta kostboende? Att ringa gör det möjligt för kockar att förbereda och säkerställer säkerhet för allergier. Kommer vi att ha minst en trendig, hypad plats för att locka tittare? Trendiga arenor väcker uppmärksamhet men bör kontrolleras för kvalitet och äkthet. Kan kontroversiella metoder som överturism påverka vissa restauranger? Populära platser kämpar ibland med kapacitet och lokal förbittring. Ska vi rekommendera tystare alternativ för att undvika att bidra till överbeläggning? Att föreslå mindre trånga pärlor stöder hållbar och respektfull turism. Kommer vi att inkludera alternativ för middagar sent på kvällen eller små bitar? Sena kvällsmatställen och tapasbarer förlänger det sociala livet och språkutövningsfönstren. Ska vi tillhandahålla prisklasser och exempelmenyalternativ för varje val? Prisuppskattningar och provrätter hjälper tittarna att planera och ställa förväntningar. Kommer lokala marknader med matstånd att förtjäna särskilt omnämnande? Marknader kombinerar kulinariska upptäckter
med färskvaror och kulturell nedsänkning. Ska vi notera anläggningar som köper ingredienser lokalt och hållbart? Att stödja hållbara restauranger är i linje med miljöetik och kvalitet. Kommer levande musikplatser i kombination med restauranger att vara av intresse för vissa tittare? Levande musik förstärker atmosfären och introducerar kulturella rytmer och lokal talang. Tycker du att pop-up-middagar och kvällsklubbar är värda att utforska? Pop-ups erbjuder experimentell mat och intima gemenskapsupplevelser. Ska vi lyfta fram några restauranger som är kända för exceptionell service? Exceptionell service höjer ofta matupplevelsen och modellerar gästfrihetsordförråd. Kommer vi att ge råd om dricks- och betalningsmetoder på lokala platser? Att klargöra tippnormer och kort acceptans förhindrar besvärliga stunder för resenärer. Ska vi rekommendera att göra en kort videorecension och anteckningar efter middagen? Registrering av intryck hjälper eleverna att öva beskrivande språk och dela användbara recensioner. Kommer du att inkludera tydliga korta meningar i bildtexter på skärmen för varje rekommendation? Korta bildtexter stöder förståelse och upprepning för engelska elever. Ska vi skapa en nedladdningsbar karta med de rekommenderade platserna fästa? En karta hjälper navigeringen och uppmuntrar tittarna att besöka på ett ansvarsfullt sätt. Kommer vi att föreslå tider på dagen att besöka för att undvika folkmassor eller fånga specialerbjudanden? Timingrekommendationer förbättrar upplevelsen och tillgången till signaturrätter. Ska vi be lokala kockar om ett tips om matetikett? Kocktips berikar kulturell förståelse och ger insiderråd för respektfull middag. Kommer vi att ta itu med kontroverser som prisgungning på turistattraktioner? En balanserad diskussion varnar tittarna samtidigt som de föreslår rättvisa alternativ. Ska vi inkludera översättningsfraser för att beställa och komplettera rätter? Praktiska fraser ger eleverna möjlighet att interagera artigt och säkert med personalen. Kommer vi att producera korta övningsdialoger som simulerar beställning på dessa restauranger? Rollspelsdialoger förstärker ordförråd och pragmatiska språkkunskaper effektivt. Ska vi moderera kommentarer för att förhindra olämplig kritik av lokala företag? Ansvarsfull moderering skyddar rykte och uppmuntrar konstruktiv feedback. Kommer vi att uppmuntra tittarna att stödja lokala företag etiskt och medvetet? Etisk beskydd gynnar samhällen och främjar hållbara turismmetoder. Ska vi bjuda in tittarna att föreslå sina favoritplatser för framtida avsnitt? Tittarförslag skapar engagemang och breddar rekommendationerna dynamiskt. Kommer vi att balansera trendiga platser med mindre kända kvalitetsplatser? En balanserad lista tillfredsställer nyfikenheten samtidigt som den främjar rättvis lokal nytta. Ska vi kontrollera hälso- och säkerhetsstandarder innan vi rekommenderar någon plats? Verifiering minskar risken och bevarar trovärdighet hos publiken. Kommer vi att ge en kort sammanfattning av ordförrådet efter varje restauranghöjdpunkt? Sammanfattningar hjälper till att behålla och hjälper eleverna att tillämpa fraser i verkliga miljöer. Ska vi inkludera ett kort kontroverssegment om matavfall i populära restauranger? Att diskutera matavfall ökar medvetenheten, uppmuntrar medveten konsumtion. Kommer vi att rekommendera att ta bort rester med respekt när det är tillåtet? Ansvarsfulla restmetoder minskar avfallet
och förlänger njutningen av måltiderna. Ska vi föreslå sätt att tipsa eller tacka personalen på det lokala språket? Lokala artighetsfraser stärker goodwill och skapar positiva utbyten. Kommer vi att stänga med en provresa som kombinerar flera rekommenderade restauranger? En resväg hjälper tittarna att planera en givande kulinarisk rutt och öva språk i sitt sammanhang. Jag kommer att sammanställa kontrollerade restaurangval, förbereda tydliga övningsdialoger och presentera hållbar, respektfull matvägledning för elever och resenärer. Lektion 2. Megahändelser och finansiell risk. Problem med att bryta även när det är som värst. Spelen gick i stor ekonomisk skuld. Mest notoriskt inträffade detta med sommarspelen i flera moderna exempel. Vilka faktorer driver sådana extrema kostnadsöverskridanden? Förseningar i byggandet, omfång och oväntade säkerhetsbehov blåser upp budgetarna snabbt. Bidrar optimistisk budgivning och politiskt tryck? Löften om arv och prestige leder ofta till att anbudsgivare underskattar verkliga kostnader. Kommer fasta tidsfrister för ceremonier att öka den ekonomiska risken? Hårda tidsfrister tvingar rusat arbete och premiumutgifter för att uppfylla scheman. Kan infrastrukturinvesteringar motivera de initiala underskotten? Långsiktiga fördelar beror på återanvändningsplaner, underhållsåtagande och realistiska prognoser. Är vita elefantplatser ett vanligt problem efter händelsen? Underutnyttjade arenor och anläggningar kan bli kostsamma skulder för värdstäder. Bör värdstäder kräva bindande äldre planer innan de godkänns? Bindande planer och verkställbara garantier skulle främja ansvarsskyldighet och praktiska resultat. Minskar offentlig-privata partnerskap allmänhetens exponering för risker? De kan dela kostnader men också införa komplexa incitament och eventualförpliktelser. Kommer transparenta redovisningspraxis att hjälpa medborgarna att utvärdera anbud? Transparenta prognoser och oberoende revisioner möjliggör välgrundad offentlig debatt och granskning. Är beredskapsfonder och konservativa uppskattningar standard bästa praxis? Konservativ budgetering och beredskapsreserver minskar sannolikheten för överraskande underskott. Kan åtstramningsåtgärder under händelser skada långsiktiga sociala program? Att avleda medel till evenemangskostnader kan undergräva viktiga tjänster och provocera allmänhetens motreaktion. Finns det kontroverser om företagssponsorernas roll och namngivningsrättigheter? Sponsring kompenserar kostnader men väcker frågor om inflytande och kommersialisering av det offentliga rummet. Bör anbud omfatta oberoende riskbedömningar och scenarioplanering? Oberoende bedömningar avslöjar sårbarheter och testantaganden under stress. Kommer inflation och chocker i försörjningskedjan under byggfasen att förvärra budgetarna? Externa chocker som materialprisspikar kan dramatiskt öka byggkostnaderna. Underskattas säkerhets- och polisbudgetar ofta initialt? Säkerhetsbehoven eskalerar med globala hot och förväntningar på allmänhetens säkerhet, vilket ökar kostnaderna. Bör samhällssamråd vara obligatoriskt i anbudsgodkännande processer? Offentligt samråd säkerställer att lokala prioriteringar och toleranser beaktas för åtaganden. Kommer äldre användningsområden för arenor att kräva löpande finansieringsåtaganden? Driftstöd och underhållsbudgetar måste planeras för att förhindra förfall.
Finns det framgångshistorier där värdskapet gav ekonomiska nettofördelar? Vissa värdar fångade turismökningar och stadsförnyelse som överlevde spelen, men dessa garanteras inte. Överskattar ekonomiska konsekvensstudier ibland fördelar av politiska skäl? Uppblåsta prognoser kan vilseleda väljarna och motivera riskabla offentliga utgifter. Bör oberoende kostnadsnyttoanalyser vara standard för tilldelning av evenemang? Oberoende analyser ger realistiska baslinjer och minskar politiserad optimism. Kommer små eller regionala evenemang att erbjuda säkrare alternativ för många städer? Händelser i mindre skala minskar komplexiteten och koncentrerar fördelarna mer rättvist. Är försäkrings- och säkringsinstrument effektiva mot projektrisker? Finansiella instrument kan minska vissa risker men lägga till kostnader och kräva försiktig förvaltning. Bör arvsplanering prioritera samhällets behov framför prestigearkitektur? Prioritering av samhällsanvändning ökar chansen för långvarig nytta och offentligt stöd. Kan adaptiv återanvändning av tillfälliga strukturer minska de långsiktiga skulderna? Tillfälliga eller modulära lokaler minimerar permanent överkapacitet och minskar underhållsbördan. Kommer avtalets transparens förhindra att kostnaderna flyttas till skattebetalarna senare? Tydliga kontrakt och ansvarsskyldighetsklausuler begränsar oväntad offentlig exponering för privata misslyckanden. Finns det etiska problem när offentliga medel räddar privata entreprenörer? Räddningsaktioner väcker rättvisa frågor och kan belöna dålig projektstyrning om de inte kontrolleras. Bör anbudsgivare visa finansieringskapacitet utan att förlita sig på optimistisk turism? Konservativ finansiering som inte beror på bästa möjliga turistscenarier är mer trovärdig. Kommer revisioner efter evenemang och offentlig rapportering uppmuntra till bättre framtida planering? Rigorösa postmortems avslöjar lektioner och främjar institutionellt lärande för efterföljande värdar. Är äldre kulturella och sociala fördelar svårare att kvantifiera än direkt ekonomisk avkastning? Immateriella fördelar spelar roll, men de bör inte ersätta sund finanspolitisk planering. Bör världens urvalskommittéer omfatta skatteexperter och stadsplanerare? Tvärvetenskapliga kommittéer förbättrar utvärderingen av långsiktiga finanspolitiska och sociala konsekvenser. Kan samhällsförmåner låsa in lokala fördelar under planeringen? Avtal kan säkra jobb, tillgång till infrastruktur och skydd för drabbade invånare. Kommer kontroverser om förflyttning och gentrifiering ofta följa stora händelser? Stora projekt kan påskynda förflyttning om inte begränsning och prisvärda bostäder tas upp. Bör budstäder presentera realistiska driftsbudgetar efter evenemang för arenor? Realistiska driftsbudgetar visar hur anläggningarna kommer att upprätthållas utan eviga subventioner. Är folkomröstningar en användbar demokratisk kontroll av värdbesluten? Folkomröstningar gör det möjligt för medborgarna att väga kostnader och fördelar direkt, även om kampanjer kan vara polariserande. Kommer tekniska innovationer inom sändning och virtuell närvaro att förändra evenemangsekonomin? Virtuellt engagemang kan utöka publiken, men kanske inte ersätta den ekonomiska dynamiken i fysisk närvaro. Bör kostnadsinsyn vara ett centralt löfte i varje budpresentation? Öppenhet bygger legitimitet och hjälper väljarna att hålla ledarna ansvariga för resultaten.
Kan roterande eller regionala värdmodeller sprida kostnader och minska bördorna? Delad hosting över regioner minskar bördan för enskilda städer och maximerar befintlig kapacitet. Finns det rättsliga ramar för att hålla arrangörerna ansvariga för kostnadsöverskridanden? Avtalspåföljder och finanspolitiska tillsynsmekanismer kan avskräcka hänsynslös budgetering. Kommer mediernas täckning av överskridanden att forma politiska karriärer och allmänhetens förtroende? Höga profilerade ekonomiska misslyckanden har ofta politiska konsekvenser och urholkar allmänhetens förtroende. Bör hållbarhetsmått vägas lika med ekonomiska prognoser i anbud? Hållbarhetsåtaganden minskar äldre kostnader och anpassar evenemang till långsiktiga stadsmål. Kan communityledda äldre projekt öka rättvisa resultat efter evenemanget? Gemenskapsdrivna initiativ säkerställer att fördelarna anpassas till lokala behov och motståndskraft. Kommer balanserat, kritiskt videoinnehåll om detta ämne att locka elever och medborgerliga tittare? Genomtänkt analys som kombinerar tydligt språk, fallstudier och debatt kommer att engagera tittarna och främja informerad diskussion. Jag kommer att presentera nyanserade exempel, förklara nyckelordförråd och uppmuntra kritisk utvärdering av kostnader, fördelar och etiskt ansvar när städer överväger att vara värd för megaevenemang. Lektion 3. Helgplaner och stadsupptäckter. Perfekt. Jag älskar att prova nya platser. Några andra planer för helgen. Jag funderar på att besöka ett nytt café med en konstutställning. Kommer kaféet att innehålla lokala konstnärer eller resande samlingar? I flygbladet nämns framväxande lokala målare och en gästskulptör. Tycker du om att kombinera mat och kultur i en utflykt? Ja, det skapar skiktade upplevelser och samtalspunkter för konversation. Ska vi reservera platser om utställningen troligen är trångt? Reservering undviker besvikelse och säkerställer goda betraktningsvinklar. Kommer arenan att kräva en liten entréavgift för utställningen? En blygsam avgift stöder konstnärerna och galleriutrymmet. Ska vi bjuda in vänner att utöka den sociala aspekten? Gruppbesök gör diskussionen rikare och introducerar olika perspektiv. Kommer du att förbereda frågor att ställa artisterna artistiskt? Tankeväckande frågor visar uppskattning och fördjupar förståelsen. Ska vi planera en uppföljning på en närliggande bistro för kommentarer? En bistro ger ett lugnt utrymme för att smälta intryck och ordförråd. Kommer du att ta anteckningar eller foton för senare ordförrådsövning? Fotografier och anteckningar hjälper eleverna att komma ihåg visuella ordförråd och adjektiv. Ska vi inkludera korta intervjuer med artister om det är tillåtet? Korta intervjuer skulle ge autentiska språk och kulturella insikter. Kommer filmning att kräva förhandstillstånd från galleriet? Tillstånd är viktigt för att respektera artister och platsens policy. Ska vi planera ett kort segment som undervisar konstrelaterade termer? En fokuserad ordlista kommer att gynna eleverna och berika avsnittet. Kommer vi att jämföra utställningsstilarna med bekanta rörelser för sammanhang? Jämförelser klargör referenser och länkar nya termer till kända begrepp. Ska vi modellera artigt kritikspråk för elever? Höga kritikfraser lär nyanser och respektfull oenighet. Kommer kaféets meny att erbjuda regionala specialiteter att prova?
Provtagning av lokala specialiteter knyter kultur till smak och beskrivande språk. Ska vi spela in sensoriska beskrivningar för att öva adjektiv? Sensoriska språkövningar stärker beskrivande förmågor och engagemang. Kommer en kort guidad promenad efteråt att avslöja grannskapshistoria? En promenad avslöjar arkitektoniska och sociala lager som förbättrar sammanhanget. Ska vi inkludera en karta och enkla vägbeskrivningar för tittarna? Vägbeskrivningar lär prepositioner, landmärken och praktiska fraser för navigering. Kommer vi att anpassa avsnittet för elever på olika nivåer? Skiktat innehåll med grundläggande och avancerade sektioner tjänar en bred publik. Ska vi schemalägga en live Q&A efter att ha lagt upp videon? Levande interaktion svarar på frågor och övar spontan språkanvändning. Kommer trendiga ämnen som gentrifiering att uppstå under grannskapsdiskussioner? Gentrifiering är ett känsligt, trendigt ämne som förtjänar balanserad presentation. Ska vi presentera flera perspektiv på grannskapsförändringar? Flera perspektiv uppmuntrar kritiskt tänkande och respektfull debatt. Kommer tittarna att svara starkt på diskussioner om stigande hyror och kulturförändringar? Sådana ämnen väcker ofta livliga kommentarer och passionerade synpunkter. Ska vi moderera kommentarer och bjuda in konstruktiva bidrag? Moderering håller diskursen civil och pedagogisk för alla deltagare. Kommer kontroverser om kulturellt tillägnande att dyka upp när man diskuterar konstscener? Anslagsproblem kan uppstå och kräva noggrann, informerad hantering. Bör vi konsultera lokalsamhällets röster för att undvika felaktig framställning? Att inkludera lokala röster säkerställer äkthet och minskar skador. Kommer avsnittet att innehålla kortfattade övningsmeningar för att beställa och tacka? Praktiska skript för beställning och tack är mycket användbara för eleverna. Ska vi rekommendera etikettips för galleribesök och kafébeteende? Etikettips förhindrar faux pas och uppmuntrar respektfullt beteende i offentliga utrymmen. Kommer vi att föreslå ordförrådsövningar baserade på föremål som ses på utställningen? Objektbaserade övningar förankrar ordförråd till visuellt minne och förbättrar återkallelsen. Ska vi tillhandahålla utskrivbara resurser som sammanfattar nyckelfraser? Utskriftsmaterial stöder offline-granskning och förstärker inlärningen efter visning. Kommer vi att skapa en kort utmaning för tittarna att beskriva en lokal plats i kommentarer? En beskrivande utmaning främjar praxis och bygger samhällsdeltagande. Ska vi uppmuntra tittarna att utforska på ett ansvarsfullt sätt och stödja lokala artister? Att uppmuntra ansvarsfull utforskning gynnar samhällen och upprätthåller kulturlivet. Kommer vi att vara transparenta om sponsring om kaféet stöder vår produktion? Transparens upprätthåller förtroende och modellerar etiskt skaparbeteende. Ska vi hålla meningar korta och formella för att stödja språkförvärv? Korta, formella meningar förbättrar tydligheten och underlättar förståelsen för eleverna. Kommer musik och visuell stimulans att skräddarsys för att bibehålla elevernas fokus? Lugn takt och diskret musik förbättrar koncentrationen och tillgängligheten. Bör vi inkludera triggervarningar för känsliga teman som förskjutning? Triggervarningar förbereder tittarna och visar respekt för olika upplevelser. Kommer vi att marknadsföra kommande lokala evenemang och hur man hittar officiell information?
Att rikta tittarna till officiella källor uppmuntrar säker och korrekt planering. Ska vi lyfta fram transportalternativ och beräknade restider? Praktiska resetips minskar friktionen och stöder verkliga applikationer. Kommer vi avsluta med en kortfattad sammanfattning och övningsmeddelanden. En sammanfattning och uppmaningar konsoliderar lärande och inspirerar omedelbar övning. Ska vi bjuda in tittarna att föreslå framtida stadsdelar att utforska? Tittarförslag engagerar samhället och vägleder framtida avsnitt. Lektion 4. Följ skyltarna och håll dig säker. Det är enkelt. Följ bara skyltarna och instruktionerna. Tydliga skyltar minskar förvirring och ökar säkerheten. Läser du alla publicerade instruktioner innan du fortsätter? Jag skannar alltid skyltar för varningar, vägbeskrivningar och förbjudna åtgärder. Bör besökare respektera barriärband och begränsade zoner? Begränsade zoner skyddar ömtåliga platser och förhindrar olyckor. Kommer ignorering av tecken någonsin att motiveras av bekvämlighet? Bekvämlighet åsidosätter inte säkerhets- eller lagkrav. Bör personalen meddelas om skyltarna är skadade eller otydliga? Rapportering av skadade skyltar förhindrar skador och hjälper underhållsteam. Kommer flerspråkiga skyltar att hjälpa internationella besökare? Flerspråkig skyltning stöder förståelse och främjar inkludering. Bör piktogram åtfölja text för allmän tydlighet? Piktogram förmedlar viktig information snabbt över språkbarriärer. Kommer anvisningarna att minska ansvaret för arrangörerna? Compliance minskar risken och tydliggör ansvaret vid incidenter. Ska instruktionerna innehålla enkla steg för steg åtgärder? Steg för steg vägledning är lättare för eleverna att följa och komma ihåg. Kommer diagram och kartor att förbättra vägsökningen på komplexa platser? Visuella kartor hjälper till att orientera och minska ångest i okända utrymmen. Bör mobilvarningar komplettera fysisk skyltning när det är lämpligt? Mobila varningar ger snabba uppdateringar och anpassar sig till förändrade förhållanden. Kommer hörbara meddelanden att hjälpa synskadade besökare? Hörbara system ökar tillgängligheten och förbättrar den allmänna säkerheten. Ska skyltar placeras med jämna mellanrum för försäkran? Regelbunden placering förhindrar osäkerhet och styr kontinuerlig efterlevnad. Kommer människor ibland att ifrågasätta instruktioner på grund av misstro? Misstro kan uppstå. Öppenhet och tydlig motivering bygger förtroende och samarbete. Bör arrangörerna förklara syftet med reglerna offentligt? Att förklara skäl uppmuntrar frivillig anslutning och informerat samtycke. Kommer historiska eller kulturella platser att kräva särskilda beteendeinstruktioner? Skyddsregler bevarar arv och respekterar lokala traditioner. Bör framträdande faror skyltas med stark visuell kontrast? Hög kontrast förbättrar synligheten och fångar uppmärksamheten effektivt. Kommer tillfälliga tecken att vara lika synliga som permanenta? Tillfälliga skyltar måste vara säkrade och iögonfallande för att vara effektiva. Bör instruktioner uttryckligen ge råd om nödförfaranden? Explicita nödåtgärder sparar tid och minskar panik i kriser. Kommer demonstrativ skyltning som visar korrekt teknik att vara till hjälp?
Demonstrationer modellerar säkert beteende och stöder praktiskt lärande. Bör skyltar innehålla kontaktinformation för hjälp? Hjälpnummer och platser för personal ökar besökarnas förtroende och stöd. Kommer konsekvent skyltdesign över en plats att minska kognitiv belastning? Konsistens gör ledtrådar förutsägbara och lättare att internalisera för besökare. Bör varningar ange konsekvenser snarare än bara kommandon? Att ange konsekvenser klargör risker och motiverar efterlevnad. Kommer trängsel runt tecken att minska deras effektivitet? Överbeläggning blockerar synligheten. Distribuerad skyltning lindrar flaskhalsar. Bör skyltar placeras vid beslutspunkter snarare än efter dem? Beslutspunktsplacering förhindrar misstag och felriktning. Kommer digitala kiosker att ge interaktiv vägledning för komplexa uppgifter? Interaktiva kiosker kan skräddarsy vägbeskrivningar och svara på vanliga frågor. Bör skyltar bibehållas i dåligt väder för att förbli läsbara? Väderbeständiga material och regelbundet underhåll säkerställer kontinuerlig läsbarhet. Kommer ljusa, enkla färger att överträffa genomarbetade mönster för säkerhetsskyltar? Enkla, standardiserade färger förmedlar brådska och mening direkt. Bör instruktioner repeteras av personal för att hjälpa besökare effektivt? Personalrepetitioner säkerställer korrekt vägledning och lugn hantering av frågor. Kommer kort, formell meningsstruktur på tecken att hjälpa icke-infödda läsare? Kortfattade formella meningar förbättrar förståelsen för språkinlärda. Bör tecken undvika idiomer och kulturellt specifika referenser? Enkelt språk förhindrar feltolkning och stöder bredare förståelse. Kommer bildstegssekvenser att hjälpa när läskunnigheten är begränsad? Visuella sekvenser lär ut procedurer utan att enbart förlita sig på text. Ska skyltar kopplas ihop med korta träningsvideor tillgängliga via QR-koder? QR-länkade videor ger djupare förklaring samtidigt som skyltarna hålls kortfattade. Kommer kontroversiella begränsningar att kräva artig förklaring för att få acceptans? Höga förklaringar och dialog minskar motståndet och stärker samarbetet. Bör arrangörer begära feedback om skylttydlighet från besökare? Feedback driver förbättringar och visar lyhördhet för besökarnas behov. Kommer kampanjer för skyltefterlevnad att dra nytta av utbildningsverksamhet? Outreach bygger medvetenhet och minskar oavsiktlig bristande efterlevnad över tid. Bör påföljder för bristande efterlevnad meddelas tydligt och proportionerliga? Transparenta, proportionella påföljder avskräcker överträdelser samtidigt som de förblir rättvisa. Kommer sociala normer att påverka hur strikt människor följer publicerade regler? Normer formar beteende. Synlig efterlevnad uppmuntrar överensstämmelse bland kamrater. Bör särskilda bestämmelser göras för barn och äldre besökare? Skräddarsydd vägledning och tillsynsbehov skyddar utsatta grupper effektivt. Kommer flerspråkig personal att komplettera skriftliga och visuella instruktioner? Flerspråkig personal överbryggar luckor och ger omedelbar, kulturellt känslig hjälp. Bör nödutgångar och monteringspunkter vara tydligt markerade på kartor och skyltar? Tydlig markering påskyndar evakueringen och förbättrar den övergripande säkerhetsplaneringen. Kommer periodiska övningar och skyltgranskningar att förbättra svaren i den verkliga världen?
Borra testsystem och skyltar och avslöja luckor för att korrigera proaktivt. Bör skyltplacering ta hänsyn till siktlinjer, höjd och mobilitetsanordningar? Inkluderande placering säkerställer synlighet för människor i alla höjder och förmågor. Kommer teknik som fyrvarningar att stödja besökare med hörselnedsättning? Beacon och haptiska varningar erbjuder alternativa kanaler för säkerhetsinformation. Ska vi modellera respektfullt språk när vi instruerar andra att följa regler? Respektfull formulering uppmuntrar samarbete och bevarar värdighet vid verkställighet. Kommer anpassning av skyltar för kulturell känslighet att undvika brott samtidigt som säkerheten bevaras? Kulturellt känslig kommunikation respekterar samhällen och främjar acceptans. Bör innehållsskapare visa hur man tolkar vanliga säkerhetssymboler? Att undervisa symbolbetydelse bygger praktisk läskunnighet och minskar förvirring för eleverna. Kommer det att motivera kollektiva åtgärder att betona den delade fördelen med att följa instruktioner? Att lyfta fram kommunala vinster ramar efterlevnad som ett bidrag, inte en börda. Jag kommer att visa tydliga exempel, modellera artigt instruktionsspråk och betona varför att följa skyltar och instruktioner håller alla säkrare. Lektion 5. Hälsningsregeln om 10 fot. Varje anställd bör hälsa alla kunder som är inom 10 meter från dem. Han betonade att det är viktigt att tala snabbt och artigt. Varför mäta avstånd i fötter snarare än steg eller syn? Ett tydligt mått som 10 fot skapar en konsekvent, observerbar standard. Kommer en sådan regel att förbättra upplevd uppmärksamhet i butiksutrymmen? Snabba hälsningar signalerar närvaro och vilja att hjälpa, vilket förbättrar kundernas intryck. Kan obligatoriska hälsningar kännas påträngande för vissa kunder? Vissa kunder värdesätter integritet och kan tycka att oönskade tillvägagångssätt är obekväma. Bör anställda utbildas för att läsa sociala ledtrådar innan de engagerar sig? Att läsa ledtrådar gör det möjligt för personalen att balansera vänlighet med respekt för personligt utrymme. Kommer skripthälsningsspråk att hjälpa nya anställda att prestera säkert? Korta, artiga skript standardiserar tonen och minskar osäkerheten för eleverna. Bör hälsningar skräddarsys efter sammanhang, till exempel bibliotek kontra kaféer? Kontext spelar roll. Ton och formalitet ska matcha miljön och kundkretsen. Kommer upprepade avbrott enligt 10-fotsregeln att frustrera surfande kunder? Överdriven avbrott undergräver målet. Träning måste betona minimalt intrång. Kan strikt verkställighet skapa robotiska, uppriktiga interaktioner? Alltför föreskrivande regler riskerar att producera formelutbyten som känns oäkta. Bör kvaliteten på engagemanget värderas framför enbart efterlevnad? Djup och uppriktighet i interaktionen betyder mer än ett enkelt kryssrutans beteende. Kommer regeln att påverka anställdas arbetsbelastning och tidshantering? Ytterligare uppgifter kräver realistisk bemanning och tidsfördelning för att undvika utbrändhet. Bör chefer modellera hälsningar för att vara exempel för personalen? Ledarskapsdemonstration förstärker standarder och visar praktisk tillämpning. Kommer kulturella skillnader att forma förväntningarna om hälsningsavstånd? Kulturella normer påverkar komforten med närhet och verbalt engagemang avsevärt. Bör multinationella organisationer anpassa sin politik till lokala normer?
Lokal anpassning säkerställer respekt och effektivitet på olika marknader. Kan regeln minska fall av kundförsummelse och missad försäljning? Tidig igenkänning kan konvertera surfning till inköp och öka tillfredsställelsen. Finns det kontroverser om övervakning eller övervakning för att verkställa sådana regler? Övervakning av personalinteraktioner väcker etiska frågor om integritet och förtroende på arbetsplatsen. Bör verkställigheten förlita sig på coachning snarare än straffövervakning? Coaching främjar förbättring utan att urholka moral eller autonomi. Kommer hälsningsprotokoll att vara viktiga för tillgänglig kundservice? Tydlig, vänlig bekräftelse gynnar alla kunder, inklusive de med funktionshinder. Bör hälsningar innehålla erbjudanden om specifik hjälp snarare än generiska fraser? Specifika erbjudanden som "Kan jag hjälpa dig att hitta storlek?" tillför praktiskt värde. Kommer skripthälsningar att hjälpa språkinlärda som arbetar i kundtjänst? Skript ger säker övning, bygger ordförråd och modellerar artiga strukturer för eleverna. Bör personalen ges alternativ till muntliga hälsningar när ljudnivån är hög? Icke-verbala ledtrådar som ögonkontakt och en nick kan ersätta när det är opraktiskt att tala. Kommer mätning av hälsningsnärhet att komplicera informella servicemiljöer? Tillfälliga utrymmen kräver flexibel applikation för att bevara atmosfär och äkthet. Kan kunder misstolka vänliga hälsningar som försäljningstryck? Tydlig, respektfull formulering minskar upplevt tryck samtidigt som den erbjuder hjälp. Bör personalutbildning inkludera deeskalering och gränsövervakning? Utbildning i gränser skyddar både anställda och kunder och stöder professionalism. Kommer kundfeedback att vara användbar för att förfina hälsningspolicyer? Feedback avslöjar vad kunderna föredrar och belyser oavsiktliga konsekvenser. Bör incitament för personal fokusera på kundnöjdhet snarare än frekvensen av hälsningar? Belönande tillfredsställelse, anpassa personalens beteende med meningsfulla resultat och servicekvalitet. Kommer digital skyltning och automatiserade välkomnande att komplettera mänskliga hälsningar? Teknik kan förstärka budskap, men kan inte ersätta äkta mänsklig interaktion för många kunder. Bör regeln ta itu med hälsningar i utomhus eller övergående miljöer som marknader? Anpassningar är nödvändiga för utomhussammanhang där avstånd och flöde skiljer sig åt. Kommer integritetsmedvetna kunder att uppskatta en avstängningsmekanism eller skyltning? Tydliga alternativ som "vänligen bläddra tyst" skyltar respekterar olika preferenser. Bör policyn ange språk, ton och riktlinjer för ögonkontakt? Konkreta exempel hjälper personalen att tolka förväntningar samtidigt som de tillåter personlig värme. Kommer verkställighet att kräva regelbundna rollspel och feedbacksessioner? Rollspel med coachning bygger skicklighet, självförtroende och anpassningsförmåga i verkliga scenarier. Kan kontroverser uppstå om upplevd obligatorisk vänlighet i högstressskift? Obligatorisk påverkan kan vara känslomässigt beskattande. Policyer bör respektera anställdas välbefinnande. Bör chefer övervaka anställdas stress och ge stöd för emotionellt arbete? Supportsystem och rimliga förväntningar minskar utbrändhet och upprätthåller servicestandarder. Kommer tvärkulturell utbildning att hjälpa personalen att hälsa olika kundgrupper på lämpligt sätt?
Kulturell utbildning minskar missförstånd och förbättrar inkluderande service. Bör företag publicera sin hälsningspolicy offentligt för öppenhet? Offentlig politik sätter förväntningar och visar engagemang för servicekultur. Kommer kortfattade, formella hälsningsfraser att vara användbart läromedel för eleverna? Korta, formella fraser är idealiska för övning och omedelbar tillämpning av språkinlärare. Ska lektionen innehålla vanliga hälsningsskript och lämpliga variationer? Att tillhandahålla skript med alternativ förbereder eleverna för olika sammanhang och kundstämningar. Kommer mysterier om verkställighet och mätning av 10 fot att lösas i praktiken? Praktisk träning och sunt förnuft, snarare än styv mätning, styr vanligtvis beteendet. Bör undantag dokumenteras, till exempel när kunder signalerar att de inte vill kontaktas? Policyer bör ge personalen möjlighet att respektera uttryckliga kundsignaler och angivna preferenser. Kommer regeln att förändra kundupplevelsen mätbart i försök och studier? Kontrollerade försök och kundundersökningar kan avslöja effekter på tillfredsställelse och försäljning. Bör organisationer testa riktlinjen på 10 fot innan ett brett genomförande? Piloting möjliggör anpassning och minimerar negativa konsekvenser före skalning. Kommer etiska överväganden om anställdas autonomi att forma policyutformningen? Etisk design balanserar kundservicemål med respekt för personalens värdighet och val. Bör kunder utbildas om syftet med hälsningar för att främja ömsesidig respekt? Att informera kunder minskar feltolkningar och främjar samarbetsinteraktioner. Kommer denna regel att vara ett ämne för trenddebatt bland detaljhandlare och sociala kommentatorer? Debatter om kundtjänstnormer, integritet och arbetsrättigheter skapar ofta allmän intresse och kontroverser. Bör skapare modellera idealiska hälsningsutbyten på kameran för att lära ut både språk och etikett? Demonstrationer ger konkret ordförråd, ton och kroppsspråk för både elever och proffs. Jag kommer att beskriva respektfulla hälsningsskript, rekommendera adaptiv utbildning och förespråka policyer som balanserar kundvård med anställdas välbefinnande.